Ja, tidningarna är fulla idag med den tråkiga nyheten om att den folkkära skådespelerskan Kim Andersson tyvärr gick bort igår kväll. Hon kämpade mot sin cancer i runt 2 år tror jag. Tyvärr så åkade inte kroppen längre. Kim Andersson har ju varit, hon har ju varit med i några av de riktigt stora ögonblicken i svensk film och även teater. Och in i det sista så spelade hon den skalliga primadonnan på Boulevardteatern. Och så här beskrev Kim Andersson sitt liv med cancern när hon besökte Malou von Sivers i Efter 10 förra året. Att vänta på besked, vad är det? Och tog ju flera veckor, 3-4 veckor. Hela den här sjukdomen går ut på att vänta. Mm. Det tar lång tid att läkaren och att bli frisk. Men framförallt måste man ha tålamod. Och då efter 3 veckor så fick jag besked att det var en cancer. Och det är klart, där kom ju chocken. Mm. Så att hela hösten då, från oktober och fram till jul så var det ju... vad hände med den? Den är ju borta och så vidare. Sen i februari fick jag väldigt mycket ischias. Mm. Och då så genomgick jag en sån här röntgen, skiktröntgen. Och då hade den där ynglat av sig. Ja, Kim Andersson alltså, som kommer vara mycket saknad. Vi ska säga god morgon och varmt välkommen till Nyhetsmorgonlördag till Helge Skog som spelade tillsammans med Kim och den skalliga primadonnan. God morgon Helge. Ja, vad känner du en dag som denna? Ja, även om dödsbudet var väntat så får man ju ändå en chock. Och det känns tungt och tomt och sorgligt. Mm. Alltså jag kände ju inte henne och har träffat henne någon gång bara. Men det här leendet, den här auran, den här grasen som jag tyckte att hon alltid hade. Känner du igen dig det när du spelade och var med henne? Absolut, det var väldigt roligt att spela mot henne. Vi hade inte mötts på scenen tidigare utan i olika tv-sammanhang. Men det var en stor glädje. Hon var ju full av kraft och energi och glad och spred glädje omkring sig. I början så var hon ju fullt frisk och då hade vi föreställningar kanske bara ett par gånger i veckan. Så varje gång hon kom tillbaka så berättade hon allt hon hade gjort. Hon hade hunnit med massor under den fria tiden. Varit ute runt om och spelat någon av sina monologer någonstans på någon landsortsteater. Och så hade hon kanske varit på någon pensionärsförening och berättat om sitt liv. Och så hade hon råkat vara på middag hos landshövdingen i Östersund och sådär på hennes liv. Och så var hon ute och red kanske i flera timmar på förmiddagen. Och så gjorde hon sina talövningar. Hon var väldigt noga och väldigt ambitiös med det. Väldigt noga med att varje dag göra sina talövningar. Och så ville hon alltid gå igenom texten och gå på scenen och dra vår första scen innan om vi hade haft ett uppehåll. Ja. Det var en fröjd att spela mot henne. Ja. Hon hade en underbar replik, en underbar publikkontakt. Och om jag ibland spånade till någonting så var hon snabb på att svara. Så vi hade kul. Ja, jag förstår det. Ja, tack så mycket för att du ville vara med oss och minnas Kim Andersson den här morgonen, Helge Skog. Och ha en fortsatt okej helg trots det här tråkiga beskedet. Ja.